Hallå allesammans, David här, det är torsdag och det är dags att prata om dubbletterna i Excel igen. Kolla här, har du såna här namnlistor? Håll ner kontroll när du har markerat några celler och så markerar du några fler celler så blir båda områdena markerade där. Gå på villkorsstyrd formatering och välj dubblettvärden här inne på översta alternativet. Såg du det? Här kan man säga att duplicerade värden ska markeras ljusröd fyllning med mörkröd text. Då ser man att Edith Andersson finns med både i väst och öst. Vill du hitta unika rader? Ja, markera cellerna igen med kontroll. Gå på villkorsstyrd formatering och välj dubblettvärden. Men då kan du välja unika poster här. Och vill du få dem kanske grön fyllning med mörkgrön text, vad vet jag? Ja, då ser du att Denise, Inas, Filip och Karl är de som är unika i nord och syd. Ja, svårare än så här behöver det inte alltid vara i Excel. Stort tack för att du har sett på det här. Jag heter David. Vi ses nästa torsdag igen. Precis som alltid. Hej då!